Det hörs ändå. Hej då. Ja, 1982 när vi bildade bolaget, då är det 7 stycken. Ja, 7 eller 13. Ja, det var runt 10. 10 stycken då. Och då hade vi väl 5? 5 bilar. Min son, han jobbar i Mora här. Och min dotter, hon jobbar i Borlänge. He's not really my boss. We're in charge of different branches of the company. But we have almost daily contact. It is a big company, but it's a genuine touch to it. Because we get to know each other. My employee really listens to what I need. We are a good team and we help each other. Syftet är att vi är som en familj, men... Man måste bry sig om sina medarbetare. Det är de som gör jobbet, hur än det. Så det var första offerten från DAF. Så vi tog det här budet och vi beställde en bil. Så att det här var, köpte vi en första. 1986 eller 87. Ja, men då har vi nog en 30 stycken. Vägstabiliteten är bra. Ja, det är jättebra. Vinterförhållande, så att jag har kört många år på Norge med en gammal DAF 95 och det var både kallt och halt och mycket backar och slirigt och det kom då fram jämt, så att DAF:en är bra i vinter. Ska få en DAF, så nej, den där, jag vill inte ha någon DAF. Sen har de fått köra DAF ett par månader, så då vill de inte ha något annat. De tycker det är bra. My honest hope is to work with this till I get very old. Ja, försöker väl hålla en låg profil då. Springer runt det här och där. Jag trivs bäst nere i workshopen här i verkstaden, så att jag trivs bäst.